Det var 20-åriga Erik Torell som polisen sköt till döds tidigt under morgonen i Stockholm. Enligt polisen uppstod en hotfull situation i samband med att personen skulle kontrolleras, varpå polisen sköt så kallad verkanseld. Nu visade det sig att det handlar om en 20-årig man med grav funktionsnedsättning som inte kunde prata. Mamman till Erik Torell säger att de är förbannade att polisen ljuger, att Erik inte är en hotfull man, att han hade en grav funktionsnedsättning, var som en 3-åring och inte kunde prata. Hans mamma berättar för Expressen att Erik Torell hade Down syndrom och autism och på grund av funktionsvariationen så kunde han inte prata, bara säga mamma. Tidigt under torsdagsmorgonen så rymde han hemifrån och anmäldes försvunnen. Och enligt mamman berodde rymningen på att han inte på att han var upprörd eller ledsen, utan att det händer att han rymmer. Även om han är på kollo i skolan eftersom han varit rymningsbenägen. Men den här gången så tog han alltså för första gången med sig ett leksaksvapen. Något som polisen uppfattade som hotfullt och sköt honom.